Hopp, hopp, älskar lekbusk stoj. Att dansa och hoppa är skoj. Han flaxar så fort, hopp, hopp, hopp. Och gömma sig kan han, oj, oj. Uggleungen Hopp Hopp. Det här är Hopp Hopps hus. Hopp Hopp och Hack Hack kommer hit på en motorcykel. Hej! Jag undrar vart fåglarna ska åka nu. Det här är garage. Titta! Ah, bollar. Och en byggarbetarhjälm. Den passar dig perfekt, Hopp Hopp. Hack Hack, öppna det gröna garaget. Gröna bollar. Och en hjälm till. Det finns så många byggklossar. Oj, Hopp Hopp gömde sig. Shh. Hack Hack ska leta efter honom. Hopp Hopp, var är du? Hitta ugglan, Hack Hack. Bakom den gula klossen? Nej. Bakom pyramiden? Inte där heller. Var är han? Hörde du det där? Hurra! Du hittade honom. Nu kan vi bygga. Det här är en bulldozer. En bulldozer har ett stort schaktblad fram till som den kan flytta klossar med. Framåt, Hack Hack! Nu flyttar vi den röda klossen. Vem lyfter dit den gröna klossen? Hopp Hopp! Ugglan kör en grävmaskin. Det här är en grön pyramid. Det är torn. Gillar du att åka med, lilla snigel? Hopp Hopp är duktig på att köra grävmaskinen. Fåglarna har byggt ett slott. Det enda som saknas är ett tak. Här är det. Ett gult tak. Vi parkerar fordonen och går och leker.
Fåglarna har så kul. Du kanske också skulle vilja bygga ett slott av klossar. Hopp, hopp, älskar lekbuss och stoj. Att dansa och hoppa är skoj. Han flaxar så fort, hopp, hopp, hopp. Och gömma sig kan han, oj, oj. Uggleungen hopp hopp. En gul ring snurrar framför hackspetten Hackhacks hus. Stopp ringen. En grön ring rullar in. Hackhack, har du några fler ringar? Ah, blå. Blå är en fin färg. Uggleungen hopp hopp rullar en lila ring. Oj, hopp hopp gömde sig. Hopp hopp, var är du? Vilken ring gömde sig hopp hopp bakom? Den lila. Hej! Titta! En fjäril flyger mot oss. Den gula fjärilen satte sig på den gula ringen. Oj! Ringen föll omkull. Hackhack gillade verkligen hur ringarna föll omkull. Nu ser de ut som färgglada trummor. Kommer med sin leksakstrumma. Ta trumpinnarna, Hackhack. Jättebra konsert. Fåglar, var ska ni ta vägen? Vad är det här? Det ser ut som nederdelen på en stapelpyramid. Och det här är toppen. Den är tung. Vi måste ta leksaken till Hackhacks hus och sätta ringarna på stapelpyramiden. Nu kommer Hopp Hopp. Han kör en grävmaskin med en gripklo. Bra jobbat! Det är en stark grävmaskin. Ta bort toppen. Lyft den gula ringen och sätt den på plats. Gröna ringen, blå ringen, lila. Raketen är redo att skjutas upp. Fåglarna har bestämt sig för att skjuta upp raketen från gungbrädan. Tre,
2, 1. Uppskjutning! Raketen flyger uppåt. Nu kan ni plocka ihop stapelpyramiden igen. Hurra! Hopp, hopp, älskar lekbuss och stoj. Att dansa och hoppa är skoj. Han flaxar så fort, hopp, hopp, hopp. Och gömma sig kan han, oj, oj. Uggleungen hopp hopp. En spindel. Hej hackspetten hack hack. Hörde du vad som ramlade ner? Äpplen. Äpplen är frukter. Hörde du det där ljudet? Vad är det? Det är uggleungen hopp hopp som åker på en motorcykel. Hej hopp hopp. Fåglarna ska samla in frukt. Nu sätter vi igång. Fåglar. Det här är en ananas. Ananas är också en frukt. Vi lägger upp den på motorcykeln. Åh, en fjäril. Fjärilen sitter på ett päron. Den flög iväg. Hack, hack. Vill du fånga fjärilen? Den flög iväg igen. Oj, vad mycket frukt hopp hopp har samlat in. Frukten behöver sköljas. Det här är en bassäng med vatten. Varmt vatten. Hopp hopp, släng ner frukten i vattnet. Ananas. Äpplen. Päron. Banan. Apelsin. Melon. Grapefrukt. Lime. Kiwi. Ah, en håv. Med hjälp av håven kan vi plocka upp frukten ur vattnet. En ren apelsin. En ren banan. Ett rent päron. En stor, tung och ren ananas.
lime, äpplen, kiwi och grapefrukt. En ren och tung melon. Hack, hjälp! Fåglarna har sköljt alla frukterna. Nu går det att äta dem. Frukt är väldigt nyttigt. Mm, och gott.